Sverige. Det gamla, det fria, det vackra Sverige. Var sjö en spegel, var skog en förnimmelse av rötter. Den jord vi brukar, den stad vi lever, det ädla hantverket och det nya. De öppna landskapen, det öppna samhället, tilliten, friheten. Allt åt helvete om vad steg, ord och tanke ska övervakas.